inte helt självklart vilken skola jag skulle välja, fast jag visste vad jag ville, alltså vilken linje jag ville gå på. Ekonomi, entreprenör. Min dröm är att bli Wilmers guide och starta eget. Det är väldigt svårt att välja gymnasiet. Handelsprogrammet ger mig goda förutsättningar till min framtid. Min dröm är att bli en entreprenör. Jag vill öppna eget företag, gärna inom kläder, som det är mitt stora intresse. Just att de känner att de har möjlighet att sitta utanför klassrummet och sitta och jobba effektivt i grupp när de behöver. Det är en stor fördel. Vi håller på mycket tillsammans i entreprenörskapen, att vi startar eget företag och sånt. Så vi har startat ett företag som säljer rosor. Vi heter Roskungen UF. Karlfors har ganska bra historik med UF och våra lärare har gjort det många gånger. Vi har kommit i god kontakt med de som håller på med ungt företagande. Och vi har ju väldigt bra förutsättningar för det här med entreprenöriellt lärande. Att man kan ta eget ansvar och jobba på egen hand. Det är mycket självständighet på den här skolan, men lärarna sitter precis bredvid oss, så man kan alltid ha någon att fråga. Närheten till eleverna gör ju att det blir nästan som en familjekänsla. De kan komma när som helst och fråga oss saker även utanför lektionstid. Jag går på praktik, man skapar nätverk. Jag får testa det jag gör i skolan, det riktiga arbetslivet. Och jag märker ju när jag går ut och jobbar att det vi gör i skolan hjälper mig väldigt mycket. Alltså med säljteknik och allt sånt här. Kundkontakten och allt sånt är jätteviktigt, det kan man ju aldrig få i skolarbetet. Vårt samarbete med Karlfors har pågått ganska länge. Vi har haft många elever. Vissa elever har blivit kvar och fått jobb också. En av de stora möjligheterna är ju att eleverna redan nu på gymnasiet kan få gå och lyssna på föreläsningar inom olika ämnen här på högskolan. Det var precis som jag trodde faktiskt. Jag lärde mig väldigt mycket och jag har lärt mig mer än vad jag skulle tro att jag skulle kunna lära mig. Så jag ser fram emot mina år här.